Playoff. Alltså, ja, jag får det. Får det. Nej, det får jag definitivt inte. Ja, nu kör vi. Nu vill jag installocka DPS. Det är lite sent kväll duels med Shifty. Och jag har ju som sagt, vi ska inte bry oss om vår rank. För säsong 5 suger. Och det är inte vårt fel. Va? Hur fan han de picka? Lockade? Nej. Men jag får väl hila då. Som vanligt. Eller ska jag... Du får alltid ta det korta strå. Hey, good one. More person. Hey, kolla där. Vi kan köra 6 DPS. Det eller? Tror jag på oss. Det tror jag också på. Alltså. Jag tror 4 DPS. Nice. Oh, ja. Det är säkert meta. Får 4 DPS. Is ja. Season 5 meta? Who knows? Ah! Oj, vad högt du. Hög där. Sorry, yep. musen var inverted. Det kändes så skumt. Det var något fel håll. Ja, det förstår jag. Hur går det här till? Vart var det jag bytte det? Inverted, finns det ens på Overwatch? Hur har du lyckats göra det? Det var under sen studie. Okej, du får 1000 spänn om du spelar en hel match med det alltså. Ja, jag kan gärna spela men du kan inte vänta, det var bra. 1000, ja, jag kör, jag byter direkt. Ja, exakt. Ja, spela var i och för sig inte så svårt. Varför åkte jag inte över? Det var lite dumt val av ord för dig. Ja, faktiskt. Och Rodog som aldrig dör från pilar. Alltså, de kan gå och heala också, det är det som är störigt. Ja. Alltså, jag har ju köpt guldvapen till Pharah, har jag sagt det? Eller Victoria, ja, jag köpte det. Ja. Alltså Roadhog är ju nice. Odödlig. Har vi ens plockat den här jävla? Alltså jag är ju ingen bra Pharah, men jag måste ju bli det. Ja, när du har guldhavet så måste du bli bra. Ja, ja, alltså då finns det ju som ingenting. Jag har två eliminations alltså. Kanske hör hemma i den här ranken ändå. Wee. Vad ska jag byta? Men du får ju som sagt plus 10 damage nu är guldvapen. Ja, men det är alltså, det blir snabbare och blir bra liksom. Jag gillar ändå att det var några som trodde jag var helt seriös alltså. Jag har sett mina kommentarer. Så roligt. Men nej, det är inte så. Alltså, va, typ visste ni inte det? Du kött ju. Ja, men han är ju också lite puckad ibland alltså. Nu ska den här McCreen dö. Alltså jag har inte träffat typ någonting. Den här Mercyn bara, varför spelar du Pharah? Jag bara, jo, för att jag har guldvapen på mitt smurf alltså. Alltså jag gör mycket skada tror jag. Nej, jag gör inte heller. Men någonting. Fan, nu ska ni dö. Oj. Aj. Ja, jag träffade. Du, det här var kul. Hör du, Shifty? Ja. Vad har du för planer? Vad är planen i hösten? Vad är planen? Jag ska till tjejen. Åh. Då måste ju du berätta var som bor, alltså. Nederländerna. Ja. Och jag träffade via dig. Hon träffades på tape stream, alltså. Det är faktiskt väldigt... Nu har de triple tank. Det är trank! Trickle tank! Trickle trank. Det är bra på att prata, alltså. Ja, det är faktiskt... Tänk dig att man kan sprida så mycket härligheter. Ja, eller hur? Nej, ja! Alltså, jag ska inte spela Pharah. Alltså, jag är riktigt... Vet du vad jag ska spela? Jag ska spela Doomfist. Det här blir min första match med Doomfist, alltså. Hur gör jag? I? Versus dead. Vad höger? Vad höger? Ja, precis. Och skjuta med shotgunna, ja. Det här är... Alltså, jag är riktigt... Whoops. Jag tror han har använt flashen. Vars fan en gammal gubbe flashade mig. Nej, alltså jag kan inte spela någonting alltså. Det är sämst alltså. Ja, det är bara att kasta in handduken alltså. Nej, nu ska jag vinna. Nu ska jag vinna min första match med Doomfist. Nu blir det så alltså. Ja. Jag är redo att aktivera sandbarriären. Ja, just det. Alltså man har bara 4 skott med en. Med han. Ja, det har vi. Mercy 1 HP. Mercy död. Where's the mercy? Ah, jag har ingen aning vad jag gör.
player. Alltså, ja, jag får, ja. Oh! Får nej, det får jag definitivt inte, kan jag säga. Alltså, jag har ingen aning. Va? Jag spelar han i PTR och bara, ja, ah, men han kan nog vara bra. Då måste man ju också lägga typ så här, ja, men 10 timmar på det. Nej, nej, nej. Det blir insta bra liksom. Nej, inte jag. Ja, jag fick 23 där assist på han. Härligt. Ja, men jag var ganska hjälpsam ändå alltså. Ja, vad har du? Jag har, alltså jag har 3 guld. Det är helt sjukt. 3 guld. Det är ju sjukt, så alltså, jag har 3 guld. Ja, men jag har inte 3 guld. Jag lurar dig. Kolla din bluff. Men alltså jag skulle vilja spela, jag skulle vilja spela Junkrat på den här banan alltså. Ja, han är så god nu, älskar mig bomben. Ja, jag gillar att det är någon som säger Season 6 memes. Ja, det är verkligen det. Alltså nu tar ju säsongerna är ju väldigt korta alltså. Ja. Vad ska vi spela nu då? Är inte dags att köra? Alltså nu är jag ju bidrar jag bara till en dålig stämning. Och men nej, jag ska vara mig till och med. Oj oj oj. Oh no. This comp is best comp. Okej. Okay? Meme comps. Aha! Se! What the fuck? Alltså, that's 15k damage! Vad som han reflektade! Alltså, det där var magiskt. Wait, did you reflect my reflected bomb yeah. back to him? Can't speak, homie. Uh-oh, jag är typ lite... I was insta on fire. Okej, okay. Alltså mig är ju rolig ändå. Oh, ja. Helt klart. Alltså jag försöker bara frysa folk, alltså det är så kul. Oj, han är... frozen? Almost. Watch out for the McCree. They may as well. Alltså de... Jag gillar att vi har... Oh. Guys. Alltså jag fastnade på fel sida av väggen. Ja, för hon gjorde en vägg. Nej men de har också en ja, egen. Nu ska ni frysa. Oj då, jag vill härifrån. Kan jag få jag vill åka hem. Alltså jag bara försökte backa därifrån. Ja. Det är så här, man ska faktiskt spela med någon ibland, Shifty, eller hur? Annars blir man lite ledsen, alltså. Mycket roligare. I got you, Mercy. Det är lugnt. Oh, no, I got you, Mercy. No, I don't. Han är väldigt högljudd, den där killen. Jag önskar att han hade lite lägre mikrofon. Oj, han hoppar ner. Han hoppar ner, han har varit nedputtad. Hallå. Ah, ja, jag tänkte att han körs ut som en nu, jag ska visa dig sen hur bra jag har blivit på Genji, alltså. Genji. Nej, jag bara skojar. Bryr sig nu med det, men. Släng dig runt nu. Släng dig runt nu. Kom igen. Det är ingen. Oh shit. I'm leaving. Alltså jag tycker, jag skiter i att skjuta den första. Jag vill bara frysa dem alltså. Var stod han? Eller vart tog han vägen, menar? Vart dog han? Åh! Oh! Det var bra. Bra spelat. Vad har du planerat för höst? Jo, det är så här att jag planerat. I'm Jeff from the Overwatch team. Hello, this is Tabes from the Overwatch team. Jo, men det är så här. Att, sa du något förresten? Jag har inte sagt. Nej, du har inte det. Det är bra. Det är bättre min fråga. Nej. Eller sa du? Ställer du en fråga? Ja. Okej. Okay. Vad har du gjort? Eller vad har du planerat? Planerat är att såklart bygga en gaming-event. Vänta. Det är att bygga ett gamingrum för att kunna ha lite... Ja, men pimpa det och ha liksom, kunna stänga dörren typ som man sitter nu alltså. Så att jag slipper... Nu sitter Victoria och pluggar, sitter jag här bakom och bara... Bla, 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 bla. Och så skrattar och så här. Och då bara avundsjuk. Ja, jag ska nog göra, jag har ju såhär Call of Duty launch battle-grej på G också. Och
Och då ska jag spela med Dada Life, spela Call of Duty. Ska till TwitchCon, spela H1C1 och vinna turneringen, vinna typ en halv mille och bara känna, jo, så nu går jag och köper en bil. Hej då. Oj, då får du bjuda mig på lunch. Oh ja. Och vad mer? Alltså, vi har precis flyttat, så det känns typ som att vi har kommit igenom väldigt mycket. Vi ska bygga en garderob och lite sådana grejer, så här vuxen prylar alltså. Vart ska ni köpa garderoben? På IKEA. Såja. Alltså såklart. Vars annars? Det finns inga annat. Nej. Tror du vi kan vinna den här matchen? Du, jag har aldrig haft något huvud. Jag behöver heals kan jag säga. Ingen tog mitt helt paket i alla fall, det är ändå skönt. Vad heter det, sa du? Hältpaket. Hältpaket. Men vad? Hälsa paket. Hälsa, men alltså... Jag har ingen aning om det också. Ah! Apan kom efter mig. Alltså det här går ju inte, vi har bara en healer alltså. Fan, om du... Ja, det har vi. Ja. Alltså det var en Anna där som jag försökte snipa och hon var lika svår att snipa som. Aja. Jag vet inte vad, det var otroligt svårt. Wee! Nu är deras Widow tillbaka. Ja, ska du ta och lösa Widow? Rest me please. Kan jag få rest? Nej. Dåligt lag alltså. Typiskt säsong 5 lag. Håller vi på att vinna förresten? Jag tror det. Ja, bra. Deras Widow, ja. Bra. Bra, Shifty. Jag är rädd! Ja, du. Men... Vi kanske vinner, jag är lite förvirrad. Alltså, jag är inte så bra på Widowmaker. Ah! Joda. Men! Sluta! Can you please guys try to follow me next time? Alltså, ja. Det här är typ så här i videon när man avslöjar hur bra man är egentligen på typ gubbar man inte spelar. Alltså. Han är jätteduktig som pratar mycket, men han pratar så otroligt högt. Alltså. Så, det gillar jag. Nu har ni X-ray vision. Jag skulle behöva lite healing. Kolla när jag ska döda Widowen här. Med. Ja, hon är där uppe. Sjuka hjul. Jag har snart inte vägen. Vad är hon? Jag vet inte. Jag är död! Men soldiern bara kommer! Nej, jag måste byta alltså. Det här går inte. Jag byter till Anna då. Okej, jag sög. Nu måste jag skärpa mig. Okej, I'm swapping to healer. Can we win now? Can we win? Yes, maybe. För att annars så känns det som att vi tror den här chansen vi hade. För en sån här chans får man bara en gång i livet. You keep up your defense thingy. The Widow Flaker. There's no one here. Vart är de? Nej. Oj då. Kan vi ta han? Ja, det tror jag. Jag har varit poison. Vad var det där för ljud? Alltså nu har jag nano efter en fight alltså. En fight? Han är ju proffs, Anna. Ja, alltså jag ville in. Nej, han bytte från Lucio till Mercy, tror jag. Yo, come here. I need to heal. Jag vill bara få mera ulti. Nej, hon bytte till Mercy. Det är rätt säkert. Men vad? Pushar hon på riktigt? Ja, okej. Okay, we can win now. Nu trollar de ju. Det är ju bra alltså. Vi får alla picks. Varför har vi gjort här borta? Oj, jag missade min bra duktig här. I slapped someone. Alltså, jag tänkte inte liksom förstöra där. Ah, det är så jävla intensivt. Det är alldeles. Oj. Nej, vad händer? Alltså. Oj, vilket alltså, jag bara slifa folk till höger och vänster alltså. Kommer du ihåg när de nyss bytte dem i den här hur det såg ut
när man späckar någon när man var död. Och då man bara, åh vad konstigt. Och nu bryr man sig inte, nu har jag slutat tänka på det helt alltså. Jag kan inte ihåg det, vad var det då? Nej, det var något annorlunda, för det var någon som klagade på det. Och jag minns inte ens, alltså jag minns inte hur det såg ut. Nu kan jag inte se att träffa. Okej. Okay. Är det någon sån där? Äckel tracer. Ja, ah, bra. Let's go, let's go, let's go. Ja, så kör vi. Okej. Shifty, är du med? Ja. På pika, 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 pika mot mig. Nej, jag dog. Ja, bra. Mercy. Mercy's on top. Mercy on the left. Okej, okay, kan vi vinna? Självfallet. Oh, kom igen. Det där klarar ni. Ja, jag vet inte riktigt hur det går till alltså, men det är ju definitivt jag som carryar skiten ur det här, så kan jag säga. Bra, kom igen. Alltså, McCreens var redan låg när jag var där och typ fightade. Ouch. Vad händer? Jag fick två ticks, jag vann. Två ticks är helt okej ändå. I slept a tracer here. Uh-oh, jag dör. Okej. Okay. One more push. We have many pushes. We have many. Många pushes. Mm. Det här är första gången i den här säsongen som jag har riktigt roligt när jag spelar alltså. Inte bara för att man gör videos, det gör ju alltid att man har kul. Sa jag för att säkerställa. Hello there. Face on Apis. Nu får jag bygga upp bara. Monkey, come here. Oh. Slap the tracer. Du, jag kommer nano dig igen, tror jag. Mörsa är Tobbe. Hon är väl fan död? Nej! Nej! Åh, herregud. Ja, vi har res. Kan vi få res? Det var mitt, det var mitt. You need to rest, dude! Jajamän. Nej, jag drog direkt igen, alltså. The soldier's on top. Kom igen. How long for rest? She just used it. Nej. I mean, or did we just... Yeah, we just used it. Det är så lite. Alltså, we have one more push to all together, I think. I have ult for that one, I won't fuck it up this time, I hope. Dö nog inte, Shifty, dö inte. Nej, jag vill inte. Alltså, det är nu när jag funderar på om inte bara Mercy skulle ha bytt typ till en Lucio eller någonting. För frågan är om hon kommer hinna få en res överhuvudtaget. Det är det som är frågan. Vad är res? Apan är så låg. I won't fuck it up this time, sa han. Jag är död, fan också. Jag är på. Är du på den? Ja, jag är... Mm. Alltså, det var en mig där. Alltså, helt plötsligt var ju hela laget borta, liksom. Då var det så, ja. Mm. Damn. Två ticks, helt okej. Okay. Två ticks ändå helt över, så mer eller mindre. Så vi måste bara full hold alltså. Undrar om man kan rita på det här? Nej, det kan man inte. Nej, jag tänkte om jag kunde rita mitt i spelet, men det är klart att inte det går alltså. Tapes ritar. Tapes. Episod 1 av 3. Gissa vad Tapes målar nu. Alltså vi måste fullhålla dem. Alltså det här går inte, det här känns inte bra. Late Night Games med Tapes. Hej och välkomna till Late Night Games med Tapes. Idag har jag med mig Shifty. Shifty, du har ju precis kommit hem från inspelningen av din nya film. Shifty och Ilse i Amsterdam. Berätta lite mer om den. Oh, den är väldigt spännande. Jag är excited för release-daten. Den handlar om... När jag, svensk kille, möter min tjej för första gången i ett annat land. Mm, wow. Och sen så har jag hört att det ryktas om att det blir en bok också. Och du har med dig boken. Ja.
har jag. Ja, det är sjukt alltså. Ja, filmen är ju då gjort från boken, självfallet. Ah, okej. Okay. Fast till skillnad mot alla andra filmer som har en bokpast så kommer den här vara mycket bättre. Ah, okej. Okay. Jag tror inte det gjorde något, made no sense alltså. Nej, det fattar inte ett skit. Alltså, jag zonade ut efter halva din mening och bara... Vad fan säger jag nu? Ja. Ska vi vinna den här nu, eller kan vi göra det? Ja. Jo. De kommer ha Widow och vår just det. Det jobbet här nu. Och Swedish. Ja, Swedish. Swedwa? Swedonia? Ah, Swedish. Aha. Klart det är riktiga tejp, säger jag bara. That's good. They're coming from the right. Widow. Alltså jag bara spam healar alltså. Uh-oh. Widow bakom oss. Oj då, säger jag bara. Alltså, nej. Alltså, de hade inte ens speciellt mycket... De har inte mega dive heller. No? Alltså, men... Okej, okay, only 7 minutes left, guys. Bara 7 minuter kvar. 7 minuter, välkommen till... om man ska beskriva vad helvetet på jorden är så är det ju ganska lätt. Never leave point. Jag har fått 2. Nu kör vi. Alltså så använder han. Ah, okej, okay, we didn't need that. Let's get a pick. Let's get this widow, come on. Alltså jag vill bara... Ja, ulti. Ska vi beyblada? Ska vi snurra och skjuta åt alla håll? Men jag har använde min nano för jag trodde att vi var på väg förlorade. Det fortsatte ju bara. Men det är lugnt, jag får den snabbt. Vi har mycket ultis till nästa så det är lugnt. Åh herregud, de ser mig. Yo, Mercy, I need ulti charge here, så. Jag kan inte hålla det. De dog nästan, de är så låga. Körde du en Beyblade eller? Ja, I slept a widow, slept a widow. Yo, I need help on point, I need help on point. Varför ringer på point? Låt dem inte få ett tick nu. Alltså, vad händer egentligen? Det är så här, alltså det är typ som att det här är den mest intensiva himla matchen någonsin alltså. Nice. Oj, hon har fortfarande... Alltså, Doomfist är ju läskig att köra emot, alltså. There's 10 more pushes to go. Ja, yay! Så den gubben med mindre 200 HP blir bara bondshot. Ja. Alltså, jag tror de hinner... Om de dör snabbt så hinner de med typ 3 pushes till. No more Widow? Monkey right side. They're dead, they're... Oh, fuck, swallow me! They're killing everybody. Uh-oh. Nej, jag hann inte nano alltså. Ja, det här ser bra ut va? Nej! Nej, de är jättemånga ju. Och jag tänkte precis nano dig när du dog. Ja. Ja, nu förlorar vi ju honom. Här tror jag. Det tror jag. Stor sannolikhet. Mm, det var ju kul alltså. Vem ska... Nej! Alltså, late night fails med tapes. Vad hände där? Ja, alltså, jag tyckte jag spelade som en gud, faktiskt. Ja, jag fes ut i PC. Ja. Alltså, hade jag inte använt någon i fighten innan som hade vi nog... Hade vi nog kunnat hålla det, tror jag. Äsch. Ja.
Är det så att ni gillade Late Night Games med Tapes, så dra en kommentar och en liten like i videon där. Jag tänker att som att det är lite mera babbel, så kan det ju vara gött med typ 2 matcher eller 3. Och då tar vi de bästa liksom av dem. Även om den där senaste var en förlust, så var den väl helt okej, eller hur, Shifty? Ja, det får vi ju säga. Ja, tack för att ni kollade. Ha det så gött. Kolla in Shifty i beskrivningen också.